din teleport. Pantheon. Rexa, eller? Bo. Okej. Okay. Och Q var han. Ja, det var min inspiration. Man gjorde de till värsta grejerna. Alla. Aj, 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 vilken äskar. Om varje svensk var sådär, ja. Vad är det? Ej, valla, det där var tjockat dit. Vänta, vänta, valla, det där var tjockat dit. Kolla här, vi har han. Ah, bo. Damn, damn. Vad är det? Leo, ej, det är också med mig.